Uppgift nummer tre. Uppgiften är att skriva om uttrycket. Aha. 64 addera med x, dividera med 4. Vilma får 16 addera med x, Joel får 16 addera med x, dividera med 4. Förklara om de gjort och vem som har rätt. Ska vi se. Den som är, som Vilma gjorde, kan jag tänka, är att det blir 16 multiplicerat med 4, addera med x, dividera med 4, och sen tog han bara där, pang, så blev det 16 addera med x. Det här är fel. Helt fel. Men om man vill göra det, så 16 multiplicerat med 4, addera med x, dividera med 4, kan man sätta isär dem på det här sättet. 16 multiplicerat med 4, dividera med 4, addera med x, dividera med 4, därför att det är addition. Så man kan sätta isär dem och de har fortfarande samma nämnare. Då kan man göra på det här sättet, så att man 16 där, addera med x, dividera med 4. Vem har gjort det här? Det var Joel. Så Joel gjorde det då.